fast här i en gruva så rå. Drömmer om en värld full av himmel så blå. Där gräset är grönt och solen är varm. Grönska finns och skaffa sig vänner i varje provins. En prins som jag är behöver ingen glans. Kan leva som en bonde där uppe någonstans. Det får räcka nu, min tid här är förbi. Känner mig fången, det här trollet vill bara vara fri. Fjärde gången den här veckan! Det här sjungandet måste sluta! Förlåt far, jag har svikit dig. Om jag ändå kunde få dig att ge mig ett leende mot mig. Nej, här vill jag inte förbli. Det är dags för prins Gyllenlock att bli fri. Där ovanför kan jag dansa och sjunga i solens sken, i silkesstrumpor och en kappa så len. Skutta på fält och hoppa över en damm, slänga av mig kläder och testa mig fram. Där ovanför jag hittar en fru och slår mig till ro. Med växter omkring så ligger jag på gräset så grönt. Hjärtat slår, jag har det riktigt skönt. Där ovanför stora mullmaskar, jag brinner. När vinden blåser genom håret på mig, jag vill inte äta mera gröt och kryp. Jag klarar att leva på kramartid. Flytta nu på en gång, det här är korkat. Troll är inte korkade troll, jag är troll. Troll kan vara precis vad som händer. Och jag vill inte längre dölja den jag är. Jag är stolt över den. Åh, ja, far! Så ska det se ut! Men vad snackar du om? Nej, sluta nu! 6, 7, 8, 9 och stör! Farväl. Hit och till snart! Jag kommer. Väg och uppfylla mitt öde! Hej då, pojk! Lycka till med mullmaskarna! Det är dit du ska, va? Jag kommer att sakna den där fina sångrösten. Ja, jag kan också sjunga, Berra. Jag låter bara bli. Kan ni snod? Ja, det finns ingen bättre. Nannis ord, inte mina. Prins Ivan då på en heroisk färd. Med sin lojala väpnade Berra hans bästa vän. Och slut! Och sav! Visst var jag bra, Berra? Ja, prins Ivan då på en heroisk färd. Med sin lojala lämnade Berra hans bästa vän.